Aj, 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 Johan. Avsnitt 6. Va? Avsnitt 6. Ja, så är det. Jag hörde bara, trummar vi på. Jag hörde bara 6 först. Jag fick inte... Ja, men det stämmer alldeles utmärkt. Ja, så kan det vara ibland. Det firar vi med en fin liten basketkeps. Och nytt setup som ni kanske ser. Mm. Vi gör framsteg hela tiden, hörrni. Ja. Bra ljud också. Alltså, vad har hänt med mickarna kanske? Precis. Jag vet inte vad det är. Är det mygga? Kanske under här? Jag vet inte riktigt. Jag vet inte heller. Nej, men vi har ju tagit beslutet att inte skrota, men lägga våra mickar vi köpte, investerade i, åt sidan. På hyllan, kan man säga. Ganska bokstavligt på hyllan. Ja, så det är ju något ni kanske är glada över. För den här micken vi använde hade vi också i Alde gästningspodden. Ja, och vart henne någonstans, det får ni gissa. Kan det vara vår fina maskot? Kan det vara det? Vår underbara fina broder här. Den har någonting. Det har han verkligen. Mm. Den här har vi, jag tror att det är min morfar som köpte den här när han jobbade utomlands. Ja. Och så har den gått i många generationer. Ja, det är fint. Det vill säga min bror och mig. Mm. Han har det. Ja. Så att, men den är stark, jag tycker om den. Den är bra, den här karaktär. Yes. Ja. Men vi kan börja rätt i. Jag fick tips av Jalle. Han bara, ni måste komma in vad ni ska snacka om tidigare i podden. Ja. Och sen kan ni ha det här lilla tugget inför. Okay. Så vad vi ska göra idag, Johan, det är någonting som du har småsurrat lite om under, alltså, sen vi startade egentligen. Ja. Det här vill du göra någonting om. Vi pratade också om det i förra delen, i slutet, minns jag. Och det är ju Allsvenskan 2006. Ja, vi skulle kunna... Avslutningen där. Vi skulle kunna avslöja lite... Och vad är det här? Vad är det här för liten pläd? Ja, ni som lyssnar, vi har alltså en pläd framför en... Någonting. Ja, vi vet inte ens vad det är. Nej, jag vet inte ens vad det är. Nej, precis. Så här ser det ut hemma hos mig hela tiden. Ja. Så kan vi revila den här. Nej, men... borta lite. Nej, men oj! Men titta! Titta där! Där så har vi den. Så här nära var det guldet försvann. Ja, domarmissen i slutminuten räddade Elfsborg. Det var en solklar straff. Ja. Mm. Och vi ska väl inte riktigt gå in i det där än. Utan det är väl mer att vi ska bygga upp det lite och sen kommer vi in till det ämnet. Ja, jag tänker det. För att jag är ju för ung för att komma ihåg det här. Det här skedde ju 2006. Mm. Då var vi ju 4. Då var vi ju 4 år. Och kanske inte fotbollsintresserade riktigt. Utan det var andra saker som att... äta ordentligt och sånt som var mitt intresse då. Ja. Jag tänker väl mer att jag ska bygga upp lite hur snacket var inför säsongen och sånt där. Det är folk som man, jag skulle gissa att de flesta som kollar på det här inte har koll på. Nej. Så då har jag en liten fusklapp här som jag tänkte plocka fram. Det var ju så att inför, eller lite längre tillbaka i tiden till och med, så var det ju så att AIK åkte ur Allsvenskan 2004. Det har ni varit igenom lite med Jalle. Mm. Och då var det så att AIK lyckades ju, som de flesta trodde då, komma direkt tillbaka till Allsvenskan 2005. Jag tror att man vann Superettan om att det är helt ute och cyklar. Nu är det vi. Det är en tuff början, men sen tuffade vi på och vann ganska överlägset om inte helt ute och cyklar. Just det. Så var det. Och då var det så att inför 2006 så var det ju inte direkt så att det var några som trodde att AIK skulle spränga Allsvenskan riktigt. Nej. Utan de tippningarna jag lyckades hitta online var väl egentligen bara så att det var allt ifrån mitten till nedre mitten till kval neråt. Och sen, det var ju lite annorlunda på den här tiden, för då var det 14 lag i Allsvenskan. Och ja, just det, sponsra oss, det är viktigt. Ja, det var 14 lag, så det var så att 2 lag åkte ur och 2 lag kvalade. Och AIK tippades då antingen kval neråt eller ner i mitten. Men AIK fick det ju att snurra ganska så direkt. Mm. Till skillnad från mitt kära Djurgården. De kommer ju från 3 SM-guld på 4 år. 2002, 2003 och 2005 tar man guld. Mm. Vad har man i sexa? 06. Jag hamnade 6-0-6 till slut, ja. Det gick inte alls som planerat. Alltså egentligen bara 10 poäng bakom Elfsborg då som gick och vann. Ja, ja. Inte så. Nej, alltså det var ingen katastrofsäsong på så sätt. Alltså så var det verkligen inte. Men det var inte, man hade varit så van vid framgång under flera år. Så att det blev nog svårt att ta det. Dessutom så hade vi Kringo som köptes in för 15 millar. Som hade gjort ungdomslandskamper för Brasilien. Och var hur hypad som helst. Och gjorde, jag tror inte, 1 mål 2006. Ja. Så det blev inte riktigt som planerat. Men i vilket fall som helst, AIK gick som tåget inför innan sommaren. Djurgården gjorde inte det, hade det jättetufft innan sommaruppehållet, innan VM. AIKs bästa spelare spelade under VM, Derek Boateng, som såldes. Och
Många trodde kanske AIK kommer att tappa det här, men det gör man inte. Utan inför den sista omgången så leder Elfsborg allsvenskan. Om det inte är på målskillnad så är det en poäng före. Men att AIK har bättre målskillnad, det är något åt det hållet. För att precis, det är så att Elfsborg hade en poäng mer. Ja. Och AIK hade bättre målskillnad. Ja, precis. Så det hade inte gjort så mycket med målskillnaden ändå. Men någonstans så, ja, ett poäng framför. Ett poäng framför. Vilket innebär att de förutsättningarna som sattes inför sista omgången var att om Elfsborg tar fler poäng än AIK, eller lika många, då tar Elfsborg SM-guld. Och tar AIK fler poäng än Elfsborg, så tar AIK SM-guld. Och ja, i den sista omgången så möter AIK Malmö och Djurgården möter Elfsborg. Och AIK, bra matcher måste man säga. Väldigt bra slutmatcher för Malmö, var ju också där uppe och krigade. Ja. Och då blev det ju som så att AIK visade ganska tidigt att den här matchen kommer vi att vinna. Det blev till slut 3-0 till AIK mot Malmö på hemmaplan, fullsatt Råsunda. Mm. Och jag antar att de flesta AIK-arna, jag vet inte riktigt vad, hur snabbt målen hände och sådär. Jag tyder på att det blev 3 mål sista 10, utan att det var nog klart ganska länge. Så de flesta AIK hade nog mest koll på vad det stod i matchen Elfsborg-Djurgården. Mm. Och jag tror att i första halvlek så är det Joakim Sjöhage som gör 1-0 för Elfsborg. Och därefter så är det väldigt krampaktigt framåt. Och de krigar och krigar fram tills den 89:e minuten. Jag tror de flesta hade tagit för givet att det här löser dem. Mm. I den 89 minuten så studsar bollen lite fel i straffområdet och hamnar på Andreas Augustssons hand, som man inte kan se på den här bilden för att det är, det syns att det är 2006. Mm, jag kan slänga in helbilden här också så ni ser lite mer exakt, för det är, ja, det är en, ja. Det är väldigt, det är knappt som man ser att det här är människor. Nej. Men det, bollen är ju där och handen är där. På mars det där alltså. Ja, men det ser lite ut som rymdbilder faktiskt. Det är väldigt statiskt. Men det syns i alla fall. Jag har inte sett situationen själv. Men alla källor som går att titta på tyder på att det var hans. Ja. Och då är det ju så att Andreas Fridfeldt, han dömer inte straff här. Nej. Utan han friar. Det blir ingen straff. Och sedermera så blir det så att Elfsborg vinner den här matchen med 1-0. Och AIK kommer 2 i allsvenskan. Det är väldigt bra som nykomling i allsvenskan. Det får man ju vara nöjd med. Men när en sån här situation dyker upp så blir det ju lite tufft. Ja. Och vårat tänk om här då egentligen är, tänk om det här hade blivit straff. Mm. För att det är ju trots allt, det är inte Trelleborg som möter Elfsborg. Nej, så är det inte. Utan det är väl Djurgården. De är största rival till AIK. Ja, det var nytt eget sagt. Ja, det var en egen åsikt. Ja, ja. Nej, men så är det ju verkligen. Mm. Och väldigt, väldigt intressant läge som det hade blivit om det här nu blivit straff. För att om Djurgården då gör mål på den här straffen, då skickar man ju guldet direkt till Solna. Ja. Och blir liksom hjältare för AIK. Och det fattar ju vem som helst. Så det är väl inte Djurgården var. Utan man vill ju så gott som det går förhindra AIK från den sen guldet. Mm. Så att det finns ju ett tänk om scenario här. Jag tror att Djurgårdens sydafrikanska högerback Lance David skulle ha tagit den här straffen. Mm. Och han har i intervju efterakt. Road, efterakt, ja. Det finns säkert något. Det betyder säkert någonting, men inte det jag vill. Skitsamma, efteråt så har han då sagt att jag skulle ha tagit straffen och det hade blivit inkast. Vilket jag inte riktigt tror på. Det är ju lätt att säga efterhand såklart. Ja, det är ju publikfieri att säga så är det ju. Jag tror ju inte att det hade skett. Däremot, jag har ingen aning om vad som hade hänt. Det där jag skulle vilja bolla över till dig här. Vad gör man som Djurgårdsspelare i det läget där det är så liksom prekärt och det är verkligen så egentligen svart på vitt? Gör jag mål nu, då vinner AIK SM-guld. Ja. Nej, men kollar vi tabellen så ett kryss för er hade ju inte gjort någon skillnad. Ni hamnade sexa, ni hade kanske, när ni hade hamnat på samma poäng som Kalmar på 41, men hade haft sämre målskillnad, så ni hade fortfarande hamnat på en sjunde plats. Ja, jag tror i alla fall inför matchen var det så att Djurgården hade Europaplatser att spela för inför matchen. Ja, så är det ju. Men hade ni tagit en trea hade ni kunnat avlåda ni Grete en fjärde plats. Ja, en fjärde. Och då var det Royal League på den tiden tror jag. Det var den här nordiska ligan som vi kanske kommer in på i ett senare tänkom. Det får vi se. Ja, så ni hade ju inte någonting att spela för gällande det här poänget. Sen såklart hade ni kunnat göra 1-1, gått för 2-1, fått Europa. Ja. Men det var lite tid kvar åt den 9 matchminuten, så jag tror inte riktigt det hade blivit så. Men det är klart, hade ni fått den här straffen, jag har väldigt svårt att se att man skulle dra den till ett inkast. Sen däremot att missa den, det hade med flit, det hade jag ju lätt kunnat se. Alltså det beror på också vem som tar den. Om det är en liksom, vad ska vi ta, om vi tar nutid då, Radetinac, Djurgårds
Ja, men ikon. Ja, men han hade kunnat skicka den till inkast. Och det är som att folk hade sagt, det här var inte konstigt gjort. Nej, för han är ändå en sån spelare som har kört Djurgården länge, vet vad rivaliteten är mellan AIK och Djurgården. En ny kille som kanske kom in för säsongen, som den här sydafrikanen. Ja. Han kanske inte vet på samma sätt den grejen och skjuter in den. Vi snackade om det här förra poddavsnittet. Och Kevin Walker, 2015, han satte straffen där. Och det ifrågasattes ju, och Djurgårdssupportrar, vissa i klacken ville att han skulle bränna den här stressan lite där bakom. Så jag tror väl att en sån spelartyp inte riktigt kommer kunna missa det med flit. Men det beror på vad man har hjärtat för Djurgården. Ja, där i Kevin Walker-läget var ju, det är typ, det är ett liknande läge såklart. Ja, men där var det ju inte, det var ju verkligen inte svart på vitt. Utan här är det ju nästan så svart på vitt som det går att komma. Det är klart att Elfsborg kan göra mål efter den här straffen i slagen. Ja. Men det hade också kunnat vara en lösning att man gör att man typ är lite dåliga sista tre. Och liksom skickar så att det blir 4-1 i Elfsborg i alla fall. Eller i sista sekunderna Elfsborg har någon hörna, man bara råkar nicka in i en kasse. Ja, exakt. Lite snyggt. Eller att man ska skicka henne till Padembo i kassen på avspark och han råkar tunna sig själv. Nej, men det finns många lösningar på det. Men det jag landar i till slut är att det går, många av mina kompisar när jag tagit upp det scenariot, det är bara att lägga den i ribban. Men, eller stolpen. Men det är fan inte bara att lägga den i ribban eller stolpen. Det är inte basket håller på med. Nej. Man kan lägga en straff och sen få tillbaka den och köra in den. Nej, alltså det är verkligen, alltså, delvis är ju svårt. Crossbar challenge, man har ju sett så här, värsta fotbollstalangerna inte ens kunna träffa. Nej, precis, alltså, det är klart, det kan bli så att du sätter den. Det är 11 meter från mål. Men du kan ju också göra mål, så det är jävligt risky. Ja. Så att det bästa du kan göra där är väl att typ lägga den någon meter utanför. Men då kan du också råka göra mål. Så att det jag landar i till slut är väl att jag är inte helt säker om det här blir straff. Alltså det är ju så mycket, det är så mycket att spela, som spelar in här. Nej. Men alltså man måste missa den här straffen. För tänk dig då om Lance Davids, han tar den här straffen och gör mål. Mm. Alltså han hade ju blivit lynchad av Djurgårdssupportrar. Han hade ju aldrig kunnat få spela i en Djurgårdströja någonsin igen. Nej. Alla hade hatat honom. AIK hade ju förvisso älskat, han hade inte spelat så stor roll. Nej. Han hade ju behövt gå till AIK direkt efter den här matchen. Så att det är väl egentligen det som, det är typ den enda lösningen som finns. För att du kan inte spela i Djurgården efter att du har skickat guldet till AIK. Det går inte. Det här funkar inte så. Jag kan ju bara gå lite över hur jag hade resonerat. Ja. Jag hade ju alla, så hade det varit tvärtom då. Mm. Jag hade ju aldrig satt den här. Nej, jag hade missat. Alltså, Men det är det jag menar, att vi har ju så otrolig kärlek för våra klubbar. Så det är ju så. Men en ny kille kanske inte har det och kanske inte förstår. Sen tror jag väl att om han skulle kliva fram där hade ju folk viskat bara bränna den. Ja, du måste bränna den. Du måste bränna. 100% att han hade bränt. Ja. Alltså det också så här, det finns inte att han ska sätta den här. Och var det diskussionen varit från bänken liksom? Var det tränare? Nu minns jag inte riktigt vad som var tränare. Det kan ha varit, om det var Kjell Jonevret så var det Sigge Jonsson. Mm. Kjell Jonevret är djurgårdare i alla fall. Hade han haft retorik? Hade han liksom sagt, nej, vi måste säga till honom att vi måste bränna straffen. För det här går, vi kan inte. Det blir liksom, det går inte. Nej. Så det är en jävligt spännande situation. Det har ju varit, det är en situation som på sätt och vis glömts bort. Men jag lyckades hitta i min research. Så lyckades jag hitta en intervju. Det var i Olof Lunds podcast. Fotboll enligt Lund, vad den heter. Allt enligt Lund. All möjlig skit enligt Lund. Precis, ja. Ja, alla mot alla. Yes. Då hittade jag ett avsnitt med Mats Rubart från 2016. Och det kanske inte alla som har koll på Mats Rubart, men han var han måste ha spelat AIK hur länge som helst. Ja, många, många säsonger. Många säsonger. Jag ska faktiskt dubbelkolla det så kan du säga något intressant så länge. Ja. Något du vet om Mats Rubart kanske? Ja, jag vet ju bara den där fina bisakleten att lassa på i det här målrika derbyt 2001. Ja, just det. AIK Hammarby. Helt okej kassa det där. 5-2. Roligt, det är en märklig cykelspark som han gör. Ja, den är lite speciell, men det gör den lite snygg också. Ja, den har något speciellt. Den har något speciellt drag, så att säga. Verkligen. Han är från Örebro från början. Kom till AIK inför 2001. Så det var första året som han gjorde den cykelsparken. Ja. Spelade hela vägen fram till 2008. Ja. Och det här är också en jävla karaktär, för han höll på med musik. Han är rockmusiker. Han har på med samtidigt som att spela fotboll. Och han har alltid sagt att jag skiter egentligen i fotboll ganska mycket. Jag kommer aldrig prioritera fotbollen över familj och bandet och sådär, utan det här är någonting jag gör för skojs skull. Lyckas ändå göra en landskamp och spela i Allsvenskan. Så han hade ju mycket talang. Talang fanns. Ja, i varför låg telefonen, jag behövde den. I vilket fall som helst. Det han sa då var följande. Han tog upp det här i sin, han har skrivit en självbiografi.
Och i den kallade han då domaren Peter Fridfeldt, som var väldigt omdiskuterad under tiden han var domare. Lite dåtidens Glenn Nyberg på många sätt. Kallade honom för en fegis. Och citat från honom då är så, för jag läser innantill här. Jag ska inte säga att vi borde ha blivit mästare, för vi blev inte det och vi hade tappat poäng innan. Och det var ni ju inne på, tror jag, i ert avsnitt. Ja, jag hade snackat om det i omgång, hur många omgångar var det? 25, omgång 25 blir det. Nej, omgång 24 var det. 24 var det? Ja, så var det mot Helsingborg, där hade vi 2-1, skulle bara spela av matchen och sen blir det ett självmål där olyckligt. Som då hade gjort, hade det blivit de här resultaten som det blev nu i slutet, så hade vi tagit oavsett om det här blivit straff eller inte. Ja. Så ja, det är som man får ju skylla, så du kommer ju komma till det vad Mats säger också, men man får ju skylla sig själv lite, man har ju själv varit delaktig att man inte tar guld. Ja. För tar du guld, då man förtjänar det. Då har man ju förtjänat att ta guld, så är det ju, definitivt. Då ska vi se. För vi blev inte det, ja precis, vi borde ha blivit västare, men vi blev inte det och vi tappade poäng innan. Mm. Men han tog ett beslut att inte blåsa när någon i Elfsborg fick bollen på handen mot Djurgården i sista omgången, som jag har sett bilder på och som jag faktiskt tycker är ganska solklart. Och det har vi pratat igenom, det är ju alla överens som har sett den här situationen. Ja. De hade fått straff själva i en match, några matcher innan, för exakt samma sak. Mm. Jag tror att det var mot Gais, men det ska jag inte svär på, det är ju irrelevant. Vi spelade match samtidigt och såg inte det där, men det fick man reda på i efterhand. När matchen var slut mot Malmö hemma och vi kom tvåa, så var vi jättenöjda med det året. Vi hade precis kommit upp, men i efterhand när man såg de bilderna, så bara fan om man hade blåst. Men vad fan, så kommer jag alltid säga, säger Rubart i podcasten Lund. Mm. Och det är härligt att tacka minnena, för att han pratar ju teoretiska scenarion och det är vår favoritgrej att göra. Ja. På den andra, om ni som inte har fattat det. Tänk om corona och svenskan. Precis, så är det. De som har missat det, kolla upp någonting. Yes. Något som jag har tänkt på, ett litet tänkbart scenario som det här faktiskt var. Uh-huh. Det är att Fridfeldt såg den här situationen. Och han vet att det här borde vara straff. Och det gör också linjedomaren. Mm. Men han hinner på något sätt tänka. Han kanske tänkte innan i matchen att skulle det bli så att det här blir någon situation. Han vet ju omständigheterna i den här matchen. Mm. Så jag kan inte blåsa. För att det kommer bli för konstigt. Det blir en för konstig situation. Mm. Så att istället för att det här alltså låter det här ske och att någonting märkligt händer, så skit jag i det. Mm. Vet du vad jag kan ta för ord? Som Mats sa det rätt bra. Mm. Fegis. Fegis. Ja. Fegis. Och jag utesluter faktiskt inte det helt och hållet. Nej, alltså... Han vågar inte. Vi snackar om matchminut 89. Ja. Blir det straff här, Djurgården mål, då går guldet till ett annat lag. Elfsborg kommer då... Om inte det skulle vara straff, kunna säga att det var inte straff. Men i andra hållet så blir det ju nu att det ska vara straff. Mm. Kommer man kunna säga att det ska vara det och sådär. Så alltså egentligen oavsett vad han gör. Men han kanske har någon, jag vet inte vad han håller på. Alltså, nej, men, det kan ju vara något sånt också. Antingen kan han vara så att han håller på Elfsborg. Det vet inte jag. Ja, det tror jag inte. Men kanske att det är någon annan Stockholm kille. Kanske, så kan det vara. Sen kan det också vara så att... Vad fan var min tanke från början? Att det är inte så egentligen att han är rädd för att Elfsborg-supportrar eller AIK-supportrar eller supporterna i stunden ska bli förbannade. Nej. Utan det är mer att han vet, det är också ett alternativ. För att det är som Mats också sa i sin intervju, att de fick straffen något liknande mot Gais, eller vad han nu sa att det var, i några omgångar tidigare. Mm. Och då blåste han straff, för då blir det andra, det är en helt annan match, en helt annan aura i den matchen. Ja. Så det är lättare att blåsa. Men det jag är inne på lite grann är att han vet om rivaliteten såklart mellan Djurgården och AIK. Han vet om att om Djurgården får en straff här och de gör mål, så skickar de guldet till Solna, vilket de förmodligen inte vill göra. Så jag skiter i att ge dem den här straffen, så slipper de den här huvudbryn och jag slipper det här konstiga scenariot som kanske blir av. Ja. Så han blåser av situationen helt och hållet utan att, alltså genom att inte ta ett beslut. Ja, du jämförde ju lite där han med Glenn Nyberg. Ja. Var det inte Glenn Nyberg som dömde seriefinalen 2023? Mellan Malmö och Elfsborg. Det måste det ha varit, för de brukar väl lägga sig bästa domaren, ja, på de matcherna. Och där dömer jag hans straff. Ja. Och det har jag faktiskt, under den perioden så var jag lite lack, att du kan inte ge straff för en sån grej i en sån här typ av match. Men det är straff. Ja. Då blåser han. Ja. Han är inte feg i det läget. Han blåser för det är straff. Han kan liksom så... Och det är klart en annan matchminut. Alltså hade det här varit i 65, då tror jag lätt att han hade tagit den. Ja, för då, exakt. För då blir det inte lika avgörande. Nej. Så jag tycker Glenn. Alltså. Sen, den matchen hade ju såklart dignitet.
I och med att det var ju en jävla, alltså det var en seriefinal, så det är klart att den har dignitet också. Ja. Men alltså hur, jag kanske låter verklighetsfrånvänd för att jag bor i Stockholm och håller på Djurgården och du håller på AIK. Mm. Men det blir liksom en helt annan, det blir en annan grej när det handlar om att Djurgården kanske skickar guldet till Solna. Mm. Det blir en för konstig situation. Ja. Och den vågar inte han sätta in sig själv i, så då skiter han i. Ja. Vilket jag på ett sätt typ kan förstå, men jag kan också känna att den här situationen är för intressant. Nej, men man kan förstå det, men då ska du inte vara domare om du har de tankarna. Nej. Då ska du göra rätt för dem. Och du var inne på att han såg det där. Ja. Och linjedomaren såg det. Mm. Då måste du ju ta det för jo, fan. Nu vet jag vet inte om det var så. Nej, men det vi ponerar att det är så. Vi ponerar att det är så. Ja. Då måste man ju ta den. Ja, det måste. Ja, ja, ja. 100%. Du är domare av en anledning. Då ska du göra rätt. Du ska vara rättvis. Ja, det, nu vet du vad? Nu när du sa att då ska man inte bli domare. Då kommer jag tänka på... Nu går upp på ett litet sidospår här. Ja, det får jag. Nu låter jag överklass, men jag hade stödhjälp hemma när jag var mindre. Men sen då får du ha lite överklass. Typ mig för då. Ja, men så var det i alla fall. Jag hade stödhjälp under min uppväxt hemma. Ja, och så... så bor ni i hus? Villa, ja. Villa är en stor. Ja, men alltså... Inte tre våningar. Alltså inte as, den är liksom inte as-stor, men det är en villa. Ni, hur många syskon är ni? Tre. Tre bröder, va? Ja. Ja, så då, ja, men okej. Men det är fan, har ni pengar, kör bara. Ja, men de kände att det var värt det, uppenbarligen. Ja, ja. Jag är inte gjord av pengar, alltså jag, så är det. Jag är liksom inte, det så är det inte. Jag hade det bra. Skit, varför går vi in på det här? Jag vet inte. I vilket fall som helst så var det så att när den här städerskan var färdig så de brukar alltid lämna ett kort på... i köket, typ såhär tack eller någonting trevlig helg. Mm. Och så stod det, jag kunde tyvärr inte städa i källaren för jag är rädd för spindlar. Bli inte städerska då. Det är liksom hälften, alltså hur många områden städar man inte som städerska där det finns spindlar? Ja. Alltså källarplan eller vad fan som är. Du har ju valt helt fel yrke, eller var konflikträdd som polis. Det är såhär, men lägg av med det. Sluta. Inte kan prata som politiker. Nej, höjdrädd pilot. Alltså så här, det är ju lika efterblivet. Ja. Sluta upp med det där. Så att det är precis som du säger. Ja. Precis som du säger. Ja, men sånt blir man lack på alltså. Ja, de verkligen. Man sköter sitt jobb. Mm. Kolla vi här, vi snackar på där. Vi håller på att bara köra. Ja, verkligen. Fan, vi kan ju det. Jag kan ju uppenbarligen inte prata som vi har märkt. Ja, du har inte dragit någon idag. Ja, men det var uppvärmningen i början, vet du. Det är jävligt tur att ni inte såg det, för jag var inte så smart. Det gjorde jag inte. Nej. Det gör du ju knappt nu heller, men vad fan. Väldigt sällan. Ja. Väldigt sällan. Men vad landar vi till slut i här då? Det vi tror hade hänt är att de hade missat straffen. De hade bränt straffen. Ja. Det finns inte en chans att någon spelare i Djurgården hade gått fram där och gjort sitt bästa. Nej. Och då blir man ju, som jag sa, då blir man lynchad. Ja, så är det. Då är det två skott. Ja. Men om vi då ponerar att Lance Davids då får någon härdsmälta och går fram och faktiskt gör mål på den här straffen. Aha. Guldet går till Solna. Mm. Och man är svenska mästare inför 2007. Mm. Det är ju såklart en dörr du öppnar nu som är väldigt intressant. Ja. Och sådär. Så fy fan, det hade varit kul. Och sen har vi varit inne på att det var inte på den här videon, men vi har snackat lite om det, att det har ju funnits lag som har kommit upp till Allsvenskan, eller om det var tidigare till och med, vet fan, som har vunnit. Mm. Alltså nykomlingar som har vunnit till Allsvenskan. Ja. Åtvidaberg snackar vi om. Exakt, väl länge sedan. 70-talet. 70-talet någonting. Så det hade inte varit historiskt att ett nykomlingslag tar guld direkt, men det hade ju varit speciellt såklart. Ja, något som är lite intressant också är att 2001... Mm. Vet kanske folk vad som hände 2001, det har vi varit inne på med Jalle också, att det är då Bayern tar sitt första guld. Första? Enda guld. Mm. Och då är det ju så att i omgång, om det är omgång 23 kanske, omgång 24, möter Djurgården i Sundsvall borta. Och gör ett fullt lagligt mål. Stefan Rehn som en viss Peter Fridfeldt glömmer bort. Jaha, men det... Ja. Och ja... Jag vet inte. Du börjar nästan hitta lite vad han håller på. Alltså. Ja, kanske att han håller på en viss Stockholmsklubb. Ja. Det är inte BP. Inte är det BP. Nej. Det är det inte. Men nej. Jag säger bara, jag bara lägger in i ekvationen här, att jag tror att det var Peter Fridfeldt som dömde bort det här målet. Mm. Och i slutet av dagen så var det så att Bayern slutade 2 poäng före Djurgården i tabellen 2001. Ja. Hade det här är typ varför jag vill ha utländska domare. Mm. För det är fel. Alltså nu tror jag att alla... som har någon sympati för något lag, som är domare i Allsvenskan, de har inte dem liksom, de går in i matchen, de gör sitt jobb. Ja. Så. Men jag tror det kan finnas i sådana här avgörande moment vissa
klocka som ringer att jag ska inte blåsa på den här. Nej. Jag ska inte ge dem den här hörnan. Lalala, för att då kan det här hända det här och det kan vara negativt mitt lag, det kan vara positivt med någon av mina rivaler. Så, eller på någon polare som är jättebra, som håller jättebra på något lag. Precis. Alltså det kan ju vara lika gärna så också. Så hämta utländska domare för fan. Ja, det har vi ju sett här. Vad som kan hända med de svenska. Ja, minst sagt. Och det får vi fortfarande se. Ja. År efter år. Ja. Nu har vi pratat väldigt mycket om Elfsborg, väldigt mycket om Fridfält, väldigt mycket om AIK. Mm. Om vi tänker att vi tar Djurgårdens utgångsläge i den här situationen, som vi var inne på innan, så är det så att om Djurgården vann den här matchen så hade man fortfarande chansen på Europaplatser. Ja. Och för det som är lite halvt pålästa om Djurgårdens historik under 2000-talet, så var det så att det var ju efter den här säsongen som det fallerade ganska duktigt för mitt kära Djurgården. Inte riktigt säsongen efter, då slutade man trea, hade chans på SM-guld. Så att det var inte riktigt där som det började fallera än. Men 2008 hamnade man, tror jag, på 12:e plats. Och 2009 håller man ju på att alltså, verkligen åka ur. Det var ett dåligt år på många sätt. Mm. För lilla mig. Och alla andra djurgårdare. Men jag tänker att om Djurgården nu tar en Europaplats här. Det var inte så att det var ju absolut inte lika mycket pengar i det då som det är nu. Nej. Verkligen inte. Men det var ju UEFA-cupen Djurgården hade kvalat i tidigare. Hade varit väldigt, väldigt nära att komma in i Europa i UEFA-cupen. Pengarna som hade inneburit, som det hade inneburit. Vad håller du på med? Vad gör du för någonting? Förlåt. Sa du något konstigt eller? Jag vet, det var någon blandning. Kör. Ja, okej. Jag kör vidare. Ja. Ja. Pengarna som det hade inneburit om man nu kvalade till UEFA-cupen och hamnade 3 eller 4 eller vad man nu hade hamnat någonstans, hade kanske kunnat göra att man inte hamnade där man hamnade. För att även om det gick okej 2007, så var det ganska tydligt 2008-2009 att rent ekonomiskt så var det ju totalt haveri i Djurgården. Ja. Så där hade man ju behövt alla pengarna man kan få. Kanske så att det inte hade gått så jävla dåligt för Djurgården så som det gjorde. Det var en, alltså majoriteten av anledningen till att det gick så dåligt var ju för att man köpte en viss Thiago Quirinho. Och det är ju en spelare som, alltså det är sorgligt. Han var faktiskt, han var helt okej 2007. Jag tror han vann interna skytteligan på 8-9 mål eller någonting. Mm. Men trots allt så var det så att man köpte honom för 15 miljoner. Det var vad är det du gör? Det var så roliga ljud. Ja, förlåt, jag är liksom bara människa. Jag ser ju rapa lite grann bara. Alltså vad Mio. Ta ett glas vatten. Nej, jag tar lite vitamin well. Ta lite vitamin well. Boost. Finns i alla butiker. Finns i alla butiker. Mm. Alla butiker, ja. Ja, Stadium också. Stadium också, fint. Ja. Trevligt. Nej, men i vilket fall som helst. Pengarna hade kunnat vara viktiga för Djurgården. Yes. Det, alltså så är det ju verkligen. För att, så är det ju sannoliken. Ja, det var ju liksom konkurskasslan. Yes, där kom hon. Där kom hon. Otroligt, yeah. Otroligt. Ja, det var ju konkurshot. Ja. Fan vad många ord det är som blir kutschekasslan ändå. Ja, det är fint. Det är vackert. Hon har inte varit med på talen. Nej. Jag kollade de senaste avsnitten. Nej, gillar inte jag heller när vi går in på massa sånt här skit. Så kör vi vidare. Men jalle, vi jalle ingen jävla facit. Tydligen. Nej, det tycker inte jag. Jag tycker det är skitkul när vi går in på sånt där. Ja, vi gör det. Vi pratar om kutschekasslan då. Ja, vi pratar lite om kutschekasslan. Vad tycker du om henne i via Playstudion? Alltså som programledare? Ja. Ja, jag tycker hon gör det bra. Mm. Sen är det klart att man är svag för, alltså Ola Wennström är ju en... Det är svårt att slå honom. Ja, ja, han är ju OG. Mm. Och Niklas Jihde, han gör det okej. Kutschekasslan gör det lite mer än okej. Jag föredrar henne över Niklas Jihde faktiskt. Ja, alla Jihde, de är ju... Det är något fel på Jihde. De har någonting. Ja, antingen så har de diabetes eller så har de talfel eller båda två. Ja, eller skriver jävligt stela och obehagliga dikter. Mm. Ja, oh, den är. Den finns på alla. Det gör den. Mm. Den kommer att få finalen. Han har ju tänkt några tankar om Tilde de Paula. Ja. Det har han gjort. Ja. Han hatar inte den kramen. Nu blir det väldigt... jag vet ingenting. Hon är... Det är hon... Det är en bra fråga. Hon eller Agneta Sjödin? Jag vet inte. Agneta Sjödin, är det... Fångade på fortet med Gunde Svan, ja, programledare. Ja. Alltså nu, idag fattar vi väl att hon är väl, hur gammal hon? 60 typ. Men ja. Alltså, hon har ju haft historia. Så jag vet att farsan har snackat mycket om henne. Hon, det var hon som alla, alltså ja, i våra föräldrars generation växte var liksom... upp med på TV. Ja. Ja, hon var fin och yngre. Det var hon, så, verkligen. Yes. Vi kan landa där tycker jag. Vi kan landa där i Kukukrasch. I Kukukrasch-snacket. Ledde till att snacka hur vackra kvinnor finns i svenska televisionen. Det gör. Kvinnor är vackra på många sätt. Ja.
Väldigt fina. Nu går vi in på vad jag skulle säga, att Djurgården var under konkurshoten i den här tiden. Ja, just det, det var det. Och var alltså, otroligt nära innan Bosse kom in 2013 och räddade upp den. Mm. Men det kanske inte hade blivit så fruktansvärt illa. Det blev ju bra med facit i andra i alla fall. Mm. Men det var en tragisk tid. Hela min uppväxt var det verkligen. Det var inte så att man var glad. Ja, riktigt. Alltså, om du bortser från fotbollen, var du glad i år? Ja, det fanns väl andra saker som gjorde att det var bra. Ja, men om man tänkte, det var inte så att man tänkte på Djurgården och bara, fan kul. Nej. Vad bra det går. Nej. Och det kanske inte hade varit så då. Nej. Jag försöker hitta vad ni landade för placering 2008, men jag hittade inte. I 12:e plats. 2008 var ju 12, tror jag. Ja, 12 och sen var det när jag åkte ut 09. Ja, sen bajs 10, 11. 10, bäst i stan. Vad hamnade det då? 10, tror jag. Och jag kom med 11. Ja, bajs fanns inte. Nej, det gjorde de inte. De höll på att åka ur Superettan på den tiden. Mm. På tal om konkurshot. Där luktade det... Om du jämför hur Johan mådde under uppväxten, hur tror du en bajare? De fanns ju inte. Nej. Alltså det fanns inte, jag känner inte en enda bajare när jag växte upp, och jag överdriver inte ens. Det fanns inte en enda bajare. Jag tror fan inte det heller. Nej. Nu växte jag upp i Solna, det var bara AIK-are. Men jag växte upp söder om Söder. Det borde ju finnas en, en bajare i alla fall. Någon bajarfarsa fanns det allt. Ja, men nej, det gjorde ju inte det. Inte det heller. Nej, det var liksom ingen. Grej, jag tror det fanns, men de det var låg profil. Inte med det. Nej, det var låg profil. Ja. Väldigt låg profil. Så var jag sammanhängen alltså. Ja, det är så som de borde ha fortfarande. Men ja. De är lite mer verkligt från vända på nu för tiden. Ta någon kupptitel där och dubben som de vann. De vann ju dubben. Just det, var dubben, ja. Dom. Gud, det är med styrka. Ja. Ja. I vilket fall som helst. Som du sa, jag kanske inte ska må så dåligt. Med tanke på, Bayern. Och med tanke på alltså, den här situationen. Men det är som du sa. Mm. Där känner jag mig ganska, ganska klar. Vi har en liten grej, en bonusgrej. Ja, men innan vi pratar om den så måste vi prata om vad vi har gjort den senaste veckan. Ja. Det är något som jag tycker är väldigt intressant. Det brukar vara i början, men nu kör vi det lite halvtidspaus mellan då titeln, huvudämnet, kör vi det här och sen avslutar vi med den här bonusgrejen. Ja, alltså, som vi... Nej, jag skojar. Nej, jag kommer fortsätta innan jag gör något dumt. Ja, jag tror du... Jag var sugen. Jag vet. Jag var sugen, men du måste typ snitta en sån varje avsnitt. Jag tror jag hoppas det. Ja, nej, men i alla fall, vi kommer alltså att snacka lite om vad vi gjort senaste veckan. Mm. Och hur vi mår allmänt, vad vi har för oss, planer med mera. Ja. If I say like this, I was in Manchester. Nej, sluta. Last week. Lägg av med det. Fort som ögat. Och så pratar du på svenska. Yeah. Ja, börja om. Ja. Ja, jag var ju då i England, närmare bestämt. Det var du. Manchester. Manchester var du i, ja. Yes, åkte en liten sväng till Liverpool också. Men när vi kom dit så var jag och kollade Manchester City versus Brentford. Årets match. Årets match. Det var en händelserik sådan. Väldigt. Hände mycket. Regnade målchanser gjorde det. Ja, det regnade framåt tillbaka hela tiden. Verkligen. Nej, men det var, alltså, det var en häftig upplevelse på det sättet. Det var min första Premier League-match jag gick på någonsin. Men även alltså, fotbollsmässigt, det är klart. Man fick se ett mål av självaste Erling Haaland. Jajamän. Man fick se ett City som spelar av matcher som man vill att sitt eget lag ska kunna spela av matcher. Ja. Och hela den biten. Men... Alltså man fick inte riktigt den här när man är van med AIK och allsvenskan generellt, publiken som finns där, trycket som finns på de flesta arenorna. Man mådde lite dåligt, man blev typ deprimerad när man var där. Ja, men det är väl typ en ramsa på 20 minuter och sen är det typ ganska bara skrik annars. De körde come on city, come on city, come on city hela tiden. Just. Det var det enda de körde. Och sen kan vi gå till den här andra matchen jag kollade på. Det blev lite spontanare. Den brukade vi kvällen innan. Det var Liverpool mot Luton Town. Luton Town? Yes. Där blev vi lite mer händelserik. Vad blev det? 4-1? 4-1. De låg under 1-0 efter första. Och just sen vände de 4-1. Just det. Verkligen flög. Och de... Sen är det såklart man jämför Manchester Citys tryck med Liverpools. Men Liverpools, det var klasser bättre för den här aspekten. Sen skulle jag väl säga att allsvenskan fortfarande slår dem på, från den. Men så, det går inte komma ifrån att allsvenskan är värstklass. Nej, så är det ju. Så är det ju. Nej, men det var, jag blev lite förvånad då. Jag trodde inte de skulle ha så bra nivå som ändå höll. För de sjöng mycket. Nej, men de har ju det i väggarna. Alltså, ja. Liverpool är en sån klassisk klubb som är, alltså, de har ju varit stora så länge, så de har fortfarande supporter. Och det de hade som inte allsvenska lag har är väl att de får med hela arenan. Ja. Alltså, vi i Sverige, det är ju liksom klacken. Ja, och sen det händer ju att hela arenan kör. Ja. Men det är långt från alla matcher. Ja. Så är det ju. Nej, men det var en häftig upplevelse. Anfield är ju en cool arena, tycker jag. Det är det säkert. Och så jämför man Etihad Stadium, det är
Alltså den är så här modern. Det är väl ett jävla rymdskepp. Och sen var det lite så här att man, det känns som att man kom till någon, alltså, vad säger man, inför show, ja, konsert typ. För de körde så här eld när de presenterade spelarna. Så bara, Kyle Walker, så kom det upp eld. Det är överdrivet. Så här, ljus och grejer. Man kände lite så här, vad fan, jag kommit till för jippo. Ja, jag kan sen förstå det. Sen kom man till Anfield. Och där fick jag verkligen lite så här, bara, det är precis som Marco. Sätter på någon skön låt. Ja, men folk sjunger, har det trevligt. Säger sina, way. Ja, det är autentiskt fortfarande. Ja, det gillar man alltså. Ja. Och sen dagen efter besökte jag Old Trafford. Mm. På en tour där. Det var också en häftig arena. Så jag skulle bara vilja ranka, ja, men gör det. Arenorna här. Feel free. Jag får lite feeling här. Premier League-snack, det kanske inte är någonting som ni är intresserade av. Men vi kommer lämna det alldeles strax. Amen. Jag ska bara nämna att jag blev, tyckte Old Trafford alltså. Etta. Jag får nog säga det. Det är ändå sjukt, alltså, du tittar ju inte på matchen. Nej, men jag tycker arenan, den hade bra historia också. Det fick jag ju veta lite mer från någon tour. Men ja, det står mellan Anfield och Old Trafford. Jag är svag för de lite äldre arenorna. Ja, men jag köper det. Så 1-1 hamnar sist, Liverpool, Anfield och 2. Mm. Det är tajt där mellan 1 och 2, så är det. Ja. Men ja, det var häftigt att gå på City, absolut. Men jag går hellre på 15 andra lag i Premier League i fortsättningen, tror jag. Mm. För det är mer aura. Faktiskt. Alltså Luton Town, tänk om du går på deras hemma. Ja, det har jag, det är jag lite lack över att jag inte gjorde. Det hade jag ett konkret prov på mina polare att göra. Det, är det måste man ju fan uppleva. Ja, jag hoppas att de stannar kvar. Ja, precis. Ja. Att stannar kvar. Sen den sista grejen jag har att säga, Manchester. Fy fan vad dyrt det är. Alltså. Ja, jag tänker på det. Alltså jag måste leva på nudlar nu fram till maj. Mörker. Det är helt sjukt alltså, vad man spenderade. Maten där, du var glad om du fick betala 200 spänn. Alltså för, ja, fy fan vad illa. Ja, det var helt sjukt faktiskt. Så som sagt, måste spara lite nu. Så det var lite speciellt. Men sen är det kronan som är så långt efter punden. Ja, verkligen. En krona. Var det 12 pund typ? 12-13 pund? Nej, tvärtom. Ja, tvärtom blir det ju. Ja. Så en pund är 13 kronor tror jag. Ja, det är fan helt stört. Alltså. Så det blir ju mycket. Jag tror så här, vi betalar en taxi för 41-42 pund. Så det blev 500. Men då, det var för att bussen var lite strul med. Ja, okay. Så vi började ta från Liverpool-ish till Manchester. Så det blev ju en dyr och lång, det var typ 40 minuter resan där. Så den landade på 42 pund, det är 550 kronor. Så, nej fan, alltså jag tänkte så här, bara, nu åker jag dit. Jag kanske betala 6-7. Nej. Jag har inte ens tittat exakt vad det blev, men det blev lite mer. Det är, så här, det är väl en sån situation om man är lycklig. Det är bättre att vara lyckligt ovetande. Ja. Ja. Nej, men det var trevligt ändå. Kom iväg lite. Men som sagt, nu ska jag stanna i Sverige så lång tid som det går. Ja, för att framförallt så är det ju så att fotbollsmatcher och kanske framförallt alltså biljetter utomlands är så jävla dyrt. Ja. I Sverige, då är det 200. Han är 200. Ja. Reducerat kanske ännu billigare än så, om man är student som jag är. Men det är också förståeligt som jag är det. Så jag vet precis hur jävla snuskigt vidrigt dyrt det är. Ja. Om vi ska gå in på vad jag har gjort det här igen. Ja. Ett kryss två. Kan gissa, tänker jag. Vad jag gjorde i helgen. Det var väldigt... Det var lite alkohol involverat. Var det. Först så på fredagen så träffade jag några gamla klasskompisar från gymnasiet. Okay. Hade det lite trevligt att vara här och ute och här det lite grann och sådär. Men jag vände hemma tidigt för jag visste att dagen efter skulle jag på en fest. Och ni kanske då kommer ju förklaringen till varför jag har den här basketkepsen på mig. Du köpte den inför festen? Jag köpte den inför festen. Mm. Det var Great Gatsby tema, så det är lite... Vad heter det? Vad heter serien? Den heter Peaky Blinders. Det är lite Djurgårds aura på den. Ja, men det är det ju. Det var någon gång, var det inte några... Alltså de hade väl klätt ut sig som Peaky Blinders och sjöng på Djurgårdsramser. Det blev någon TikTok där, tror jag. Oh, den där har missat. Ja, jag är inte 100, men jag tror det var något sånt. Och sen spreds på lite Twitter, folk skrev om det. Jag älskar ju Peaky Blinders. Ja. Alltså, det är min favoritserie. Ja. Jag skojar inte ens, för jag tycker den är som Tommy Shelby, det är... Den karaktären, det är helt sjukt alltså. Ja. Man får ju rysningar av tanken av honom. Man vill vara han, ja, på den tiden. På många sätt ja. Och Djurgården försöker väl, det är som att det är mycket brittiskt i Djurgården. Vi tycker om brittisk fotboll och brittisk läktare, så det är väl där jag har kommit med det. Men det var svinkul, klä upp sig lite grann. Jag hade ju väst och fickur och basketkeps och rock och hela madrullan. Så du hade något där? Fickur? Ja. Ja. Vad är det för något? Fickur? Mm. Vet inte folk vad fickur är? Ja, men kan du förklara bara vad det är? Mm. Det är en klocka. Ja. Klicka på en knapp så åker den upp så här. Yes. Och så ser du vad klockan är. Aha.
Ja. Trevligt. Och den har du då fäst i västen och i, eller i kavajen. Ja. Helst i västen. Och ner i fickan som är i sidan här. Mm. Nu... Det hade ju Shelby. Fick ju det. Mm. Det hade väl typ alla på den tiden, tror jag. Ja, jag tror det. Ja. Mycket bit faktiskt. Yes. Men mer än så har jag väl kanske inte gjort, utan jo, på söndagen var jag väldigt produktiv. Jag var ju bakis som ett jävla as. Ja. Jag hade ju gånger två på nacken liksom. Mm. Men då fick jag för mig till att börja med, så pluggade jag lite grann med en klasskompis. Innan det, så, eller om det var efter det, så hade jag städat hela min lägenhet. Och även om det kanske inte syns för yttre personer, jag hade ju alltså 4 ton, nu har det blivit stökigt igen efter för att jag är dum i huvudet. Ja, jag vet. Men jag hade ju liksom 4 ton ute på min balkong i skräp och skit. Matrester och takeaway-påsar och grejer. Så det städade jag. Mm. Jag hade liksom en klädhög i mitt rum, mm, i hörnet, som det liksom, det såg för jävligt ut. Det såg ut som att det var liksom 40 pers som har bott här. Men det var det inte, utan det var bara jag. Mm. Och i min hall så låg det ju grejer ta mig fan överallt. Och det har jag städat bort. Och sen har jag dammsugit. Och ja, jag var duktig. Så jag var liksom mer produktiv på en väldigt, väldigt bakig söndag än vad jag var, eller har varit i 6 månader totalt. Ja. Så jag kände mig stolt över mig själv. När jag var klar med den dag så kände jag, fan Johan, du är duktig. Det är bra. Det får det vara. Ja, tycker jag. Nej, men du vinner lite bra på temafester. Mm. Och jag måste ju bara dra att jag också var på en temafest. Det var du. I lördags. Var jag utklädd som en cowboy. Just det. Av Vilda Västern-tema. Jajamän. Fan vad, alltså man känner, alltså när man klär ut sig så där och alla andra gör det. Det är ju svårt om man är den enda som gör det. Såklart. Det gör man inte. Men det gör man inte, då är man ju helt... Ja. Det var någon gång, vi gick ju på samma skola. Vi kommer inte nämna vilken skola det var. Nej, ingen annan. Det var någon gång. Man kunde ju på Halloween, kunde man klä ut sig. Ja. Och så var det någon dåre som hade klätt ut sig till Spider-Man. Och han var typ den enda som hade gjort det. Yeah. Och jag minns, jag gled ner där på trappan. Jag fick sånt där tics. Bara, Spider-Man. Började sjunga, han bara, vad fan blev han? Han blev lite, ja, lite så. Nej, men det var riktigt det var, vet du vad det värsta är? Jag tror vissa kan gissa vilken skola det är, bara baserat på det du berättar just nu. De kan gissa programmet. Det kan de definitivt göra. Ja, men inte skolan tror jag. Kanske inte. Den är inte, den är ganska, alltså, det finns ju många i Sverige. Ja. Alltså olika städer. Men vi säger inte mer än så. Nej, det gör vi inte. Det är lite fun fact. Vi kanske kan ta det och så här. Vi tänker att vi ska ha någon lite frågestund i de kommande podd. Ja. Så kan vi ta lite sånt också. Nej, men jag var på temafest och man känner sig fan vad skön. Ja, det är så jävla aura när alla är klädda på samma sätt. Ja. Det blir så, det blir som att alla blir samma. Man kan prata med vem som helst för alla är på samma nivå. Ja. Ja, det är inte någon som är, någon är snyggare klädd än en annan, för det är någon som har gått in mer kanske. Men allt som allt så är det liksom alla är som alla är liksom. Ja. Nej, men ja, det var trevligt alltså. Mm. Sånt ska jag fan ha när jag har fest. Det har jag inte jätteofta. Nej. Men då ska jag fan ha någon temagrej alltså. Ja, det är skitkul. Ja. Det är så kul. Faktiskt. Och då blir man ju... Ja. Nej, jag vill inte gå in på vad man blev. Nej, men de som vet, de vet. Men jag tror fan, jag blev lite som man var på den tiden. Ja, och som man... På cowboy, det var väldigt mycket sånt. Ja. Så då ledde jag verkligen in i rollen. Ja, det är verkligen. Det måste man uppskatta. Det får man göra. Jag kan säga att det gjorde jag också. Ja. Nej, men. Hoppas inte bara du är krund som jag försökte göra här i början. Prata engelska och höll på. Nej, det gjorde jag inte. Däremot så jag gjorde bort mig på annat sätt. Mm. Kan du dra någon liten? Ja, det blev karaoke. Oh, det är ju fan kul. Ja, det är det. Du men... har ju kunnat sjunga. Ja, har kunnat. Har kunnat. Du har ju, det är något fel på dina stämband. Ja, men det är faktiskt okej. Det blir bättre när man dricker. För då blir det liksom som att kroppen slappnar av på något sätt. Jaha, okay. Så att det blir lite bättre. Jag får ta illa. Att du har fått massa, liksom, det renar upp allt. Så skulle det kunna vara. Nej, fan, det inte fan, jag... det är riktigt dumt. Alltså. Ja, det gjorde det verkligen. Ja. Jag tror inte att det är så alls faktiskt. Nej. Jag försökte vara snäll mot dig, men nej, det, så är det inte. Nej. Jag vet inte vad det är, men det låter lite, det är fortfarande inte alls bra. Men det är lite bättre när man dricker och sådär. Mm. Men det var kul. Jävligt roligt var det. Mer än så tycker jag att HSS, känner jag där. HSS? Ja. Det är också jävligt stelt att säga. Det är det faktiskt. Du kan säga något annat istället. Ja. Att ni behöver inte veta vad mer som händer. Utan jag tror ni kan föreställa er ungefär vad som händer. Mm. Så ta varannan vatten, allihopa. Ja, fy fan. Det måste jag bara dra alltså. Mm. Jag gjorde alla misstag. Ja. Drack inget vatten. Nej. Hade knappt käkat mat. Sovit dåligt. Det är en till jag inte kommer på vad jag gjorde för fel. Men det är fan. Vad är det för fel man brukar göra? När man dricker mycket olika saker. Där. Ja. Jag drack
Allt som fanns. Allt som fanns, förutom ren vodka. Ja, det kan inte jag heller dricka. Så. Nej, men allt annat drack jag. Mm. Då blir det inget bra. Det blir fan inget bra, Johan. Alltså. Ja. Vet du vad som inte heller är så bra? Nej. Jag ville komma till att vi ska lägga en liten skön slide till nästa ämne. Ja, okej. Okay. Men så, det är jättebra. Ja. Så nu pratar vi bara normalt. För jag måste ändå vatten. Ja. Ja. Bonusämnet. Bonusämnet, ja. Ja. Det får vi ta nu, för det är lite aktuellt. Det är väldigt aktuellt, skulle jag vilja påstå. Det kanske redan har skett när vi podden ute. Det är, så kan det vara. Mm. Det är en sån värmning som det är... som har förmåga, eller har potential att gå väldigt fort. Ja. Och det vi hade tänkt att prata om då är Mohanad Yas. Yasen. Jag vet inte om det var exakt en vecka sedan, kanske lite mindre dagar, men då ryktades han till Gnaget. Ja. Och det är lite där vi ska snacka om främst, men också nu är han nära Bayern på ett lån. Mm. Det är väl det, och det är väl det som kommer hända. Ja, det kommer, han kommer aldrig att ta och det, ja, det hade varit helt sjukt. Faktiskt. Men vi ska ju snacka lite om vad det hänt bara om han hade dragit i Gnaget. Ja, verkligen. Det finns ju några exempel. Ja, du får gärna dra dem också. Så vi skulle kunna dra. Det finns ju två stycken klockrena direkt. Ja. Mm. Tre kanske till och med. Ja. Ska vi dra dem med självklart direkt? Och det är väl Kennedy Igboana Nike. Mm. Var ganska bra i Djurgården till och med. Till och från i alla fall. Ja. Avgjorde derby bland annat. Då är det styr då. Som var det senaste allsvenska derbyt som Djurgården vann innan, om vi räknar bort 2020. Så var det ju den matchen som var den senaste derbyt som Djurgården vann mot AIK innan Mackan drömde in den 2023. Ja. Räknar inte 2020 för att det, tyvärr så kommer knappt jag ihåg den matchen. Nej, jag minns bara målet. Ja, jag minns också bara målet. Jag har ju ingen, jag minns ingenting. Nej. Och han hamnade i frysbox i Djurgården. AIK ser någonting i honom, plockar in honom. Och han gör mål efter, vad är det? 4 minuter, första derbyt mot Djurgården. Mm, stör den in returen, eller var det en pass? Gautom sköt. Gautom sköt, ja. Och slapp retur av Höje. Ja. Och får han in den där, han ställer sig så här, vilket provocerar ännu mer. Varför? På något sätt så blir det bara, jubla för fan. Alltså, jubla bara. För alla vet att du vill göra det, för jag vet att du hatar den här klubben. Bara jubla för fan. Ja. Sen fattar jag att det hade typ blivit ännu värre för supporterna som var där. Mm. Men... Ja, jag förstår det där faktiskt. Jo, men ja, alltså, jag fattar ju. Ja. Men jag hade typ hellre sett att han jublar. För att det blir liksom, jag tycker egentligen bara när man ber om ursäkt på det sättet, jag blir nästan bara mer provocerad då. Mm. För att folk, man vill ju jubla. Så att, ja. Skitsamma, det var inte riktigt det. Det var det enda derbymålet han gjorde, var mot Djurgården. Ja, det var det. Jag tror fan det. Jo, det tror jag. 2014 var det inte han. Var det han. Kanske att han gjorde mål 2014. Kanske. Mm. Jag minns bara det målet. Det gör jag också. Sen minns jag också Bissakleta mot Halmstad 3-2. Det är helt okej det målet. Alltså det... det är bland de estetiskt vackra cykelsparkarna jag någonsin har sett faktiskt. Ja, för den är helt perfekt. Den är helt perfekt. Och sten, alltså stenhård. Men det förstör riktigt mycket att det där var liksom 3-2 målet. Mm. Och så gör Johan Blomberg 3-3. Så blir det 3-3 ändå. Johan Blomberg också. Ja. Han är inget ont att säga om, alltså. Vilken kille. Ja, han är pocketrollen. Han skapade pocketrollen. Ja. Ja, men han var ett exempel. Han är ett exempel, ja. Och då var jag var lite för liten här. Mm. Men vad jag vet så blev det blev inte så våldsamma. Det är klart att det blev ju lite irriterat. Ja. Men han var också i frisboxen i Djurgården och man visste att han skulle lämna. Mm. En annan sak var det med klassiken. Vad fan heter han nu då? Han spelar Egoren, Sebastian Egoren för fan. Sebastian Egoren. Jag vet inte om det är, alltså. Det här är jävligt intressant. Ja. Han spelade i Hammarby. Och var, alltså, i mitten av 2000-talet var Bayern faktiskt bra. De spelade kul fotboll och de slutade... Gör liksom, de ju fortfarande. Nej, men det var ungefär det var ganska liknande faktiskt. De spelade kul fotboll, fin fotboll och slutade där runt 3, 5, 4, 6 säsong på säsong. Ja. Och så hade de Sebastian Egoren. Vad heter han? Sebastian? Egoren. Enguren. Egoren. Enguren. Inte äng, ägg. Ägguren. Egoren. Fast med ett G. Egoren. Egoren. Det är ändå, det låter så här gur. Ja. Så han var en liten gur eller? Till att börja med. Sen sketan i det blå skåpet kan man säga. Ja. För att han går utomlands. Mm. Och han är ju verkligen uppskattad i Hammarby. Det är till och med, jag tror till och med han har pratat mycket gott om Hammarby. Och så att, alltså, han var, att han skulle få för sig att gå till någon annan klubb i Allsvenskan kändes typ ett långskott. Och så får han för sig att skriva på för AIK. Efter sitt utlandsäventyr. Ja. Och jag tror att det kan ha varit inför 2010.
Men nu är det väldigt mycket häftigt. Jag har hört talas om, så borde det vara 10 alltså. Ja, det är någon säsong där. Och inte nog med att Bayern får ju spel, såklart. För att det var så här, skulle du återvända någonstans så är det till Bayern. Och liksom, det var inte ens snack om någonting annat. Nej. Och han väljer att gå till AIK. Det blev hat, det blev skit från Bayern. Det blev skit från AIK. Alla AIK-supportrar hatade honom. Alla Bayern-supportrar hatade honom. Det var alltså så att man enades under derbyn och sjöng hatramsen mot Egoren. För alla hatade Egoren. Mm-hmm. Och om man ska jämföra och dra en parallell. Det här är på riktigt lite grann som att Saletros går till Djurgården när han återvänder till Allsvenskan istället för att gå till AIK. Hur länge körde Egoren där? Det kan vi kolla upp. Men ska vi jämföra de här så är det inte riktigt samma grej. För Jas var ju inte älskad när han lämnade. Nej, så är det ju. Han bråkade sig bort så, lite grann. Jag såg ju när han ryktade stark och hur Bajarna reagerade. Och det var så här, bara, han är... Nu vet inte jag snacka om sånt, men han är väl misstänkt för lite grejer. Han har inte blivit dömd. Yes. Ja. Ja, så är det. Så då var det lite kommentarer där. Som säkert vi inte pratar om det. Det känns bara helt inte mitt område. Men Bayern var inte så här bara vad tråkigt om man skulle gå dit, utan det var dra dit om du vill alltså. Ja, nu hittar det här. Han spelade bara i Bayern. Han var på lån 2006, gjorde 5 mål på 14 matcher. Mm. Och sen gick han till Hammarby och spelade 2007 till 2008. Gjorde 8 mål på 22 matcher och han är då mittfältare. Så väldigt väldigt bra statistik. Mm. Bara 2 år. Två år, ja. Men han uttryckte verkligen det står här i han uttryckte verkligen att han älskade Hammarby. Mm, så var han borta 1 år och kom tillbaks. Han lämnade 2008, gick till Villarreal i La Liga, så han spelade i La Liga. Mm. Så han var ju verkligen ett prestigeförvärv 2010 när han gick till AIK på lån. Problemet var att det liksom det gick ju inte. Nej. Vet du, nu kom jag på en bra parallell, för de är liknande spelare, Celso Borges. Mm. Lite som att han skulle gå tillbaka kanske. Han uttryckte, jag vet inte hur mycket han uttryckte kärlek för AIK på det sättet. Nu gör han det också. Nu gör han det också. Att han älskade den tiden och sådär. Så jag tror, ja, det var... Den tror jag är bra. Den är fin. Att om han skulle gå på lån till Djurgården. Lite fin, men den är bra. Den är fin jämförelse. Exakt. Precis. Nej, men i vilket fall som helst. Tänkte du att han skulle gå på lån till Djurgården? Ja. Det hade blivit ett jävla liv. Ja. Alltså, jag vet inte fan om ni hade hatat han alltså. Nej, men kanske. Jag tror ändå att han hade gjort det. För han sänkte Djurgården hela tiden. Han var alltid så jävla bra. Ja, bra. Han var fruktansvärt bra. Det är faktiskt en av de bättre spelarna jag har sett. Ja. Nu ska vi till fasta frågan. Precis. Och sen den tredje som jag kom på var... Inte Nyholm, va? Den var inte... Nej, Nyholm var, det var ju skitsamma. För folk var ju bara glada att han fick spela fotboll. Ja. Så alla var typ överens om att det är roligt. Fast det var lite från alkohol att vi fick betala, eller han fick hans rehab var hos oss. Och sen blev han klar och då lämnade. Ja. Så det var väl lite drygt. Men nu, lite, kanske. Nu är han i Thailand och här. Ja, precis. Det är han. Thailändska landslaget också. Filippinerna kanske det till och med. Ja, det kan nog vara det. Det är något av dem. Men i alla fall, den tredje kom på nu är Broa Nori. Som spelade i Östersund. Och han spelade ju inte ens i AIK, vad jag vet. Han gjorde inga A-lagsmatcher för AIK, utan nej, han var ungdomsspelare i AIK. Precis. Och så blev det ett jävla liv om att det var någon grej bland AIK där, att man skulle galja. Om det inte, det kan vara, antingen var det yngre eller så var det nya personer i laget. Mm. Och att Broa Nori på något sätt var någon ledare för det där. Och att folk tyckte det var jävligt lökigt. Ja. Och inför 2017 tror jag att det är, eller om det är inför 2018, så är han klar. Alltså han är klar, allt är klart för att han ska gå till Djurgården. Det är bara att han ska presenteras. Mm. När det här läcker i media innan så blir det sånt jävla liv hos supportrar, Djurgårdssupportrar, så att Bosse får gå och avbryta övergången. För att det var vädjan från alla, alltså klacksektioner och ultrasgrupperingar hörde av sig till Bosse. Du kan inte, det går inte. Vi kommer inte acceptera att den här spelaren spelar i Djurgården. Mm. Och då fick han blåsa av övergången. Och det är någonting sånt som jag typ tror hade kunnat hända. Ja. För det är lite liknande. Spelare. Det är ingen med någon jättelegacy. Även om Jas har till och med mer legacy såklart i Hammarby än vad Broa Nori har i AIK. No, sorry. Men det känns som att det hade blivit för konstigt för alla parter om Jas gick till AIK. Mm. Om man bara ska se fotbollsspelaren, då var han, när han körde i Allsvenskan, nu håller fortfarande åt igenom lite högre, men det kanske är lite bias, det vet inte. Men han var ju en av Allsvenskans bästa ytterbackar. Ja, vi har ju, där ska vi också pudla. För att när vi tog ut de bästa spelarna så tänkte vi inte på Mohamed Diaz.
Nu är det så att jag tycker att Netto nu Bokmässan... kommer jag på det. Ja, det har min mina polare sagt till mig, jag läser i kommentarsfältet. Och, absolut, jazz kanske ska vara över Netto Bokmässan. Så sa inte vi att de har inga bra vänsterbackar. Jo, det sa vi. Vi glömde bort dem helt och hållet. Men i vilket fall som helst så tycker jag fortfarande att Netto Bokmässan är en bra pick. Netto Bokmässan var jättebra. Ja, det är det ju. Men det är klart att Jaska var inne. Där är man ju... Det är liksom att glömma lite för nära i tiden. Exakt, det är lite för nära i tiden, ja. Ja. Och sen blev det lite tråkigt att avsluta. Så man har typ, när han lämnar så det var som att han försvann. Ja, verkligen. Så, ja. Så blir det ju bokstavligen att de försvinner från Allsvenskan. Jo, men... Men att han fanns inte. Nej, verkligen inte. Jag hade inte en tanke på honom. Nej. Så att, det får vi beundersöka för. Ja. Han borde ha varit med i den här elvan. Nu hade det borde han verkligen vara. Ja. Nej, de hade fortfarande kommit där de kom. Näst sist då. Ja. Men i alla fall, det är det jag tror hade hänt. Det hade blivit, för om inte övergången hade blåst av helt och hållet. Mm. Så det går liksom inte. Att man kan inte göra så. Inte så tätt inpå. Nej. Nu är det liksom, vad är det 2 säsonger sedan han lämnade? Det är alldeles för tätt inpå. Det hade varit så konstigt så de springer runt i Norge och ja, så gjorde han ju ett otroligt frisparksmål i ett derby också mot oss. Ja, han drog upp den i första. Ja. Vem var det som stod då som borde ha tagit den? Det var ju Budimir. Var det Budimir? Nordfeldt var på bänken och skadade eller något sånt där. Ja, nej, den borde han ha räddat. Ja, så är det ju. Men det är fortfarande ett bra avslut och sådär. Så han, nej han, jag hade inte, sen är det så här, han har varit, kommit till Gnaget, jag hade inte skrivit hat till det här. Jag hade inte hatat han så, men man hade ju känt lite bara, det ska inte vara här. Nej, verkligen. Verkligen så. Det så, går liksom inte. Det har varit väldigt speciellt faktiskt. Men nu ryktas det ju om att han är väldigt nära Bayern. Ja. Och att AIK-grejen är liksom... Jag har varit inne på det i någon video att jag tror att det är att vi använder som något lockbete typ. Mm. Att agenten som har fått mycket kritik, han var ju med i Discovery på någon intervju. Oj då. Och gagga. För han har fått, det var mycket med, det var någon annan spelare också som han hade. Ja, men det är han, den idioten. Ja, glasögon killen. Ja, exakt. Nu kommer inte jag på det heller. Nej, men han i alla fall, han var där och fick massa liksom, kritik på sig. Han sköt under det sådär, så han verkar vara lite speciell kille. Ja. Men, ja... Jag tror att han har haft en liten fingerspelare här. Alltså. Så skulle det faktiskt kunna vara. Kanske att Kurt ganska. Nej, men att det kan ju vara så. Han vill bara ha mer pengar. Ja, för jag tror inte han... Alltså uppenbarligen så trivs inte Jas i... Vad är det? DC United, ja. Jag tror inte han får spela alls. Nej. Det är så... Ja, det är därför jag tycker att stanna i Allsvenskan. Ja, verkligen. Lämna inte, det blir bara dåligt. Det blir dåligt för alla. Ja. Vi blir av med en bra spelare och du får inte spela. Ja, är det någon som... Ja, det är klart det finns. Magnus Eriksson. Eller vad tänkte du på? Jag tänkte säga, finns det någon som liksom har dragit och gjort, alltså om det inte är någon ungdom typ. Men det är också samma där, drar du nu 16 bortsett från Isak kanske och några fler. Men du drar du 16 och hamnar med massa andra talanger, du försvinner bort. Det blir liksom, du kommer ingenstans. Alltså, stanna i Allsvenskan, utvecklas, lämna sen kanske. Ja, men det, för någon, jag tänkte, för Jas var ju en, hur gammal var han när han lämnar, 25? Ja, han är där någonstans. Ja, för jag vet inte vad frågan, när jag sa Magnus Eriksson. Nej. Så jag trodde du skulle säga att finns det någon som har gått till MLS? Han är ett exempel på som inte har lyckats utom för Sverige. Jo, i MLS. Han var kapten i San Jose och var faktiskt, han var bra på riktigt faktiskt. Mm. Så det var därför jag sa Magnus Eriksson att han lyckades faktiskt i MLS. Mm. Ja, men om vi ska se några äldre så då kanske finns att få talas. Ja, det är väldigt få. Alltså Christiansen är också så här som inte alls har lyckats, men är hur jävla bra som helst. Alltså. Ja, verkligen. Så nej, det är konstigt det där. Men jag tror att han drar till Bayern. Alltså, jag vet inte hur de resonerar heller kring han. Alltså jag tror ju att... Nej, inte jag heller, supportrarna. Jag tror, om jag ska vara helt ärlig, så tror jag att Bayern är mest blir glada och tycker att det är skönt att okej, nu slipper vi springa med Anton Kralj på vänsterback. Mm. Eller Ginares, eller Simon Strand. Eller, alltså han är bättre än alla de sammanlagt. Ja. Så att jag tror att Bayern kan ändå se förbi det på ett annat sätt än vad AIK hade kunnat göra. Ja, 100%. För AIK skiter ju i hur bra han är. Ja. Det är liksom irrelevant. Jag hade inte, alltså om vi hade fått in Saletro så hade det känts såhär, vad i helvete håller du på med här? Liksom. Ja. Du ska inte vara här. Och det är väl så AIK hade känt med Jas lite grann. Ja. Det är en bra spelare, men det blir för konstigt. Mm. Men det är ett lånrykt alltså, det är inte en övergång. Nej, precis. Sen får vi väl se, jag vet inte hur mycket kontrakt han har. Men det är ju, lån är nog den bästa lösningen, skulle jag tro. Mm. Verkligen. Ja. Men det är ett bra lån. Alltså får de in honom så då blir det ju liksom en annan kvalitet på deras ytterbackar. Det är där de är som absolut svagast. Ja, inte mittbackarna. Inte om de är alla tillgängliga. No, alltså fänger Kurtulus igen bra. Alltså det är liksom helt okej. Nu har du och jag är överens om att Kurtulus är väldigt överskattad. Ja, jag har väldigt svårt för Kurtulus. Ja, men fänger är ju bra. Fänger är alltid skadad. Så det är hela deras backlinje. De måste ju förbättra det. Ja, Pinas, vilken spelare. Uff. Bra insats igår. Otroligt. Mm.
Ja, vilken backlinje de hade igår alltså. Ja, det är så lite. För er som håller på supportkanalen också vet ju, kommer ni få höra. Nej, det här kommer ut före faktiskt. Det kommer ut före. Det kommer ut 15-16 månader någonstans. Ja, i vilket fall som helst. Så den backlinjen med Fredrik Hammar, högerback, mittbacken Marcus Karlsson, Pinas och vänsterback Kralj. Det säger också i avsnittet att man kan inte förvänta sig att man kommer spela ut Sundsvall på hemmaplan när man har den backlinjen utan ett ankare framför. Då är det klart att man kontrar. Alltså de checkar ju upp Hammarby för Stavik. Mm. Så där får man in Jas. Nu är inte Jas någon stjärna defensivt. Men bara det av att han är där kommer göra att man känner sig mer bekväm med backlinjen. Ja, han var ju ruggig alltså. Han var otrolig faktiskt. Det får man ge. Han var riktigt bra. Mycket offensivt. Ja. Väldigt många poäng. Ja, är det en fantasygubbe kanske? Det är det alla gånger. Men han ska vara svindyr också. Ja, det kan vara 7 eller något. Ja, något så. Så, ja, Jas. Ge fan ingen något. Ja, det blir inte bra för någon. Det blir verkligen inte bra för någon. Nej. Jag tror väl att han får ta mest skit för det. Ja. Kanske Berntsen också, helt ärligt. Ja, alltså om Berntsen nu på riktigt har sugen. Nej, det tror jag inte. Det tror inte jag heller. Alltså såhär, sen vet inte jag hur mycket han kollar på det. Det är samma där som vi snackade om tidigare, att den här straffgrejen, att har du verkligen hjärtat, men det är samma där. Han lyssnar ju på supporterna, han lyssnar på han är inte det är smart norsk. Ja, det får man ju. Han är inte dum i huvudet i alla fall. Nej. Så det där tror jag att han förstår. Ja, så det blir spännande att se vad som händer med Jas. Jag tror att han drar till Bayern faktiskt. Det känns som att det är rätt stor chans att det blir så. Mm, det känns rimligt. Om man har förstått artiklar och med andra tillbehörigheter rätt. Ja, bra snack. Nej, men herregud Johan, nu har vi suttit här. Ja, jag känner mig ganska belåten och klar faktiskt. Ja. Vad tyckte ni om det här? Det blir en liten blandning. Jag tycker att det här är nice. Vi går tillbaka till 2006, lite 2007, vi gick till och med till 2001, snackade lite Bayern där. Ja, ja, ja. Och Djurgården, att ni hade kunnat vinna guld på lite dumma grejer och sådär. Ja. Och sen nu snackar vi lite nytid. Lite nytid. Ja. Så det är en salig blandning. Ja. Riktigt fruktsallad. Så det hoppas jag att ni uppskattar. Lite Premier League också. Och fast lite alkohol och allt däremellan. Ja. Det håller borta. Ja, framförallt om ni är minderåriga. Ja, då ska ni inte hålla på med sånt där. Lek med Lego. Det gjorde inte jag. Ska vi se. Ja, inte jag heller. Aldrig, skulle aldrig. Men ni får jättegärna kommentera om ni tittar på YouTube. Ni får skriva till oss på DM om ni har några förslag på grejer vi kan snacka om. Vi har några på lager. Vi har en till nästa vecka redan klar. Redan klar? Ja, det har vi. Jajamän. Ja, det är kul med podd alltså. Ja, det är bra. Det är kul. Och det är kul att ni har lyssnat. Kul att ni har tittat. Yes. Kul att ni finns här. Ja. Ciao. Ciao.